Hej allesammans och välkomna till en ny video där vi idag ska diskutera hudvårdsrutiner. Vi ska prata om min hudvårdsrutin och vi ska prata hudvårdsrutin både morgon och kväll. Den här videon är i betalt reklam som du vet tillsammans med ett av mina mest älskade märken, nämligen Indie Beauty. Och Indie Beauty har ju inte bara släppt några utav årets bästa hudvårdsläpp. De har också rebrandat sig och gjort en helt fantastiskt snygga förpackningar, färgkoordineringar och så vidare. Och jag är så taggad på att få dela med mig av mina hudvårdsrutiner, för det kommer bli både morgon- och kvällsrutiner ifrån Indie Beauty. Varför älskar jag Indie Beauty? Jo, Indie Beauty är ju inte bara lättillgängligt, prisvärt, snygga förpackningar. De har verkligen någonting för alla. Och jag har inte bara valt hudvårdsrutiner idag. Det här är sånt som jag generellt använder hela tiden i min rutin. Men jag har valt produkter som passar perfekt om ni vill ge bort en julklapp eller vad det är. Med Maggan 20 så får ni alltså 20% på allting på Indie Beautys hemsida. Tyvärr är julboxen och set och kit exkluderade, men alla singelprodukter som Indie Beauty har, det får ni 20% på. Och då blir de här produkterna extremt prisvärda. Så att jag hoppas att ni är taggade på dagens hudvårdsrutiner. Och jag tänker att vi direkt ska hoppa in i morgonrutiner. Även om jag har håret uppsatt nu så sätter jag alltid bak håret för att ingenting ska ramla ner när jag sköljer ansiktet och så. De här hårbanden för övrigt från Indie Beauty är så gulliga. Det här är den senaste som är pastellgrön. Jag har använt rosa och lila otroligt mycket innan, om ni har sett när jag livear och så på Instagram. Älskar dessa och de är lite så här fluffiga, vilket gör att de sitter bra på huvudet liksom. Och de glider inte ner så riktigt bra. Okej, jag börjar alltid med att rengöra ansiktet. Och det här har blivit en ny favorit hos mig. Jag har redan pratat om KAM-serien. Jag har fått testa den lite innan den släpptes, för att de ville att jag skulle göra en recension på dem när de släpptes. Det har jag gjort på min Instagram. Jag absolut älskar KAM-serien. Hela den här serien är ljuvlig, oparfumerad, supertrevliga, lätta på huden, passar känsliga hudar, passar de flesta. Och gjort Milky Silky Calming Cleansing Lotion passar verkligen alla hudtyper. Det har en fantastisk snäll konsistens som ni kommer få se här. Det är verkligen liksom en lotionig konsistens som är så trevlig. Torkar inte ut huden, men rengör också huden så pass mycket att om du är oljigare eller har mer orenheter och så, så räcker den liksom, om ni förstår. Och jag börjar med att massera in dem här. Det här är en vattenrengöring, alltså det går att tvätta ansiktet efteråt. Så jag kommer bara visa er här nu hur jag smörjer in hela ansiktet. Den passar också överdrivet bra runt ögonen. Den har så mycket härliga ingredienser som är lugnande och supersnälla på alla vis. Och jag älskar förpackningen, om ni inte såg den när jag öppnade den så är den så himla härlig, just för att det är en squeezeflaska liksom. Och ja, den är bara så himla himla trevlig tycker jag. Lotionig konsistens som verkligen inte torkar ut huden. Det jag gör är alltså att massera in det. Och vanligtvis så står ju jag uppe vid mitt handfat när jag gör det här. Men det är svårt att filma i mitt lilla badrum. Så jag tog med den här ner. Det här är bara en liten, ser ni? Det är en vattenflaska. Så jag kommer bara, jag blöter ner mig lite grann bara så ni kan se hur den ser ut när man tillsätter lite lite vatten. För innan ni sköljer av en sån här rengöring, tillsätt lite vatten så ser ni att den liksom emulerar och verkligen liksom blir så här skummig, fast det här är en lotion liksom. Otroligt trevlig rengöring. Nu springer jag och sköljer av innan vi börjar smörja. Nu har jag då tvättat av med den här och alltså, jag skojar inte när jag säger att jag typ känner mig mer återfuktad efter att jag har använt den här än när jag inte, alltså än jag var innan liksom. Den är superhärlig utan att det känns som en hinna, inget kladdigt, inget jobbigt. Supertrevlig rengöring som jag skulle säga passar alla. Tar också bort smink helt okej bra. Även om jag föredrar en dubbelrengöring, det kommer ni få se på kvällsrutinen. Nästa steg är ett av mina absoluta favoritprodukter från Indie Beauty. Ni har sett mig prata om den 10 miljoner miljarder miljoner miljarder gånger. Och jag älskar den här, det är nämligen Superfood Hydrating Toner. Och det här är, alltså jag tror kanske att Indie Beauty har världens bästa ansiktsvatten. Alltså ansiktsvatten generellt är de så duktiga på att göra. Jag vet inte, de måste sitta på ett riktigt ansiktsvattenproffs på deras produktutveckling. Precis som KAM-serien så är den här helt parfymfri, vilket jag älskar. Det här är också ett lite rikare ansiktsvatten som ni snart kommer få se konsistensen på, som har saker som pantenol som är djupt återfuktande. Den har också ingredienser som stärker huden, så vi stärker hudbarriären, vi ger skön lyster, vi får mycket fukt och vi får också det här lite rikare fuktigheten som vi har svårt att få från många andra produkter.
älskar den här. Och pantenolen i den här är Gaulen. Och den här passar också, skulle jag säga, till alla hudtyper. Om ni ser då i konsistensen, så ser ni att den är lite lite tjockare. Ni ska få se, oj nu rinner det på hela min arm här. Ni ska få se här när jag har den på huden kanske. Ja, det är svårt att visa, ni vet, på bild så här eller på video. Men den är liksom bara lite lite tjockare än vad ett traditionellt ansiktsvatten är liksom. Det är lite lite rikare, inte fetare men rikare än ett vatten i konsistensen liksom. Så härligt, jag smakar på den över hela mitt ansikte. Ibland om jag känner mig extra torr så låter jag det sitta nu bara i typ 30 sekunder. Och sen gör jag likadant en gång till, och det tänker jag göra idag. För att jag känner att jag vill ha mycket fukt, det är burrigt här idag, det är blåsigt ute. Jag vet att jag kommer känna mig extremt torr ikväll. Men det här är verkligen, alltså jag vet inte hur mycket jag har pratat om det här. Det här är enligt mig kanske den bästa hudvårdsprodukten som jag har testat i år. Är det i år? Jo men det måste vara i år. Sista året då. Alltså jag älskar det här, jag kan inte beskriva med ord hur mycket jag tycker om den här. Jag använder den här nästan varje dag. Så jag tar helt enkelt en squatty luring till och klappar på ett lager till. Man kan också om man vill såklart ta på en bomullsrondell och svepa över ansiktet. Men jag tycker att den funkar allra bäst bara att klappa in så här. Och så brukar jag ta överbliven hudvård på mina armar, som jag alltid gör. Absolut ljuvlig produkt med så mycket fukt. Indie Beauty har också flera stycken serum, men ni vet ju att jag är all about återfuktning, stärka huden. Jag har en torr barriär och jag tror att, eller jag har en torr hudtyp med en lite skadad hudbarriär, och det är A och O för mig att alltid hålla min hud så stark och frisk och återfuktad som jag bara kan. Det här är deras Intense Hydrating Serum, Pre- och Postbiotic Serum. Gud, it's a mouthful alltså. Men det här är alltså deras återfuktande serum. Också, precis som de tidigare produkterna, helt fragrance free, vilket jag tycker är absolut ljuvlig. Se till att aldrig röra eran pipett mot huden, då får ni smutsig luringar i den här. Oj, nu fick jag lite bredvid. Dusch. Smutsig luringar i ert serum, det vill ni inte ha. Men ni kan droppa den över huden. Vad är det i den här som är så gött? För det första som sagt så återfuktar ju då och stärker den här huden. Så härligt. 3-4 droppar räcker gott och väl till hela ansiktet. Pre- och probiotik. Vi har också hyaluronic acid eller hyaluronsyra givetvis. Och vi har också saker som typ vitamin E. Som verkligen, alltså alla de här ingredienserna återfuktar på djupet, stärker huden. Man får också ett jättefint lyster utav den här. Nu är jag ganska torr och tråkig i min hud, så min hud behöver ganska mycket fuktprodukter för att bli riktigt lystrig. Alltså jag har ju en skön liksom fräschhet i huden, men eftersom jag är så torr så allting bara suger upp. Och den här är helt ljuvlig. Den här brukar jag lägga på direkt i kombination med superfooden. För att om ni tänker hur en disktrasa fungerar, ni vet en klassisk svensk disktrasa, när den är helt torr och hård, ni vet, så suger den nästan inte upp någonting. Medans om den är blöt eller fuktig liksom, mjuk, så suger den upp hur mycket som helst på typ om du behöver torka av liksom en blöt fläck. Och lite så brukar jag försöka förklara att huden är, att det suger liksom in bättre om den redan är lite lite fuktig. Så jag älskar som sagt smacka på tonen och innan den har torkat, så rakt in med serumet. Och den här balanserar, mjukgör, plumpar huden. Och jag älskar det här serumet ifrån Indie Beauty. It is really good. Och alltså kolla bara på de nya packagingarna, de är så fina. Och sista steget i min 4-stegs morgonrutin, det tycker jag är ganska rimligt att det inte blir alldeles alldeles för många. Man kan ju ha oändligt många produkter om man vill, men jag försöker hålla det relativt realistiskt. Så är det såklart en typ av kräm. Och jag vill också ha solskydd. Jag använder solskydd året runt och min torra hud får också en sjukt fin lyster utav den här. Det här är också, den släpptes i samma släpp som Superfoods tonern, men det här är deras SPF 30 Everyday Face Cream. Den här passar känslig hud, torr hud, combination hud, och jag håller verkligen med. Det här är återigen en av Indie Beautys bästa produkter. Den här är också enormt fin under smink. Men jag gjorde lite, du vet, läste på lite, förberedde mig inför det här samarbetet med Indie Beauty, så lärde jag mig också att den här har en priming effekt på huden. Alltså den är liksom framtagen och tänkt att den ska vara extra fin under smink. Och det gör den verkligen. Den är verkligen så fin. Konsistensen är också, ni ska få se här. Man får ju ta relativt mycket om man ska få solskyddet. Alltså man ska få SPF 30 liksom. Det här är till exempel en ganska, ser ni, tjock klutt liksom. Och den här lämnar inget typ av vitt
liksom vit hinna på huden, men man behöver jobba in den lite grann. Extremt trevlig produkt. Man kan ha den runt ögonen. Jag har inte haft några problem med att den här sticker i ögonen eller någonting sånt. Jag ska inte hålla det, jag behöver båda händerna för att massera in. Men jag älskar den här krämen, och inte bara det att den är rik och härlig för liksom min hud, utan den har också som sagt solskyddet, och den är så fin under makeup. Alltså jag kan inte, I cannot, I love this. Och man får som sagt jobba in den lite grann. Jag kan också säga att jag har lite små irritationer i min hud. Jag har ett munsår, jag har lite små eksem på ögon och läppar som jag alltid får när vintern kommer hit liksom. Men jag har inget problem med den här sticker inte, den gör inte ont. Ni ser, jag kan liksom vara vid mina ögon utan att det är något som rinner, sticker, irriterar. Och den sitter som sagt enormt fint under smink. Så jag säger bara det, de här två produkterna, alltså när de släppte det här släppet, alltså det var det sjukaste. Det var, för mig var det som en eye-opener att shit, Indie Beauty är inte här för att leka. Alltså, det här är min morgonrutin. Rengör med Milky Silky. Snäll rengöring som funkar extremt bra. Plaffa på lite Pantenol toner, alltså sjukt mycket fukt på ansiktet. Stärker huden och behandlar lite mer med fukt med serumet. Och avsluta med en riktigt bra återfuktande kräm som håller min hud återfuktad hela dagen. Och också skyddar den med hjälp av SPF:en. Och nu springer jag och sminkar mig. Jag lever min dag, och sen ikväll, alltså om några sekunder här, så kommer ni få se hur jag tar av mig sminket och hur min kvällsrutin ser ut. Hej allesammans igen, nu är det dags för kvällsrutinen. Jag har sminkat mig, jag har jobbat hela dagen. Nu är det alltså dags att tvätta av sig sminket för att gå och sova. Och jag är väldigt taggad. Vi tar på lilla hårbandet igen så att jag skyddar mitt lilla hår. Nu är det inte riktigt lika viktigt för kvällen, men om inte annat så är det skönt att ha det bortplockat. Hur ser en kvällsrutin ut annorlunda då mot en dagsrutin? Ganska mycket i mitt fall om jag ska vara ärlig. Men vi ska börja med the big elephant in the room, nämligen sminket. Jag har ett par fransar, om man har svårt att få bort dem då kan man ta lite av oljerengöringen också. Men jag börjar bara med att försiktigt plocka bort fransarna. Och sen kommer jag bara gå hem, och jag kommer använda en av Indie Beautys mest populära produkter. Och kanske, alltså shit, jag har rekommenderat den här i så många år. Det här är Antioxidant Cleansing Balmet ifrån Indie Beauty. Det är en kultfavorit, det är en tub, det är 100 ml. Den är så trevlig, precis som resterade produkter som jag pratade om tidigare. Jag är dock lite osäker med SPF 30 förresten. Jo, den är också fragrance free. Är inte alla nya produkter från Indie Beauty fragrance free ändå? Jag vill ändå säga det, men hur som helst är den fragrance free. Den gör inte ont i ögonen och den tar bort all typ av smink. Det här är en oljerengöring. Och jag öppnar en Splittans Bloisas ny tub för den här videon. För att alltså, Lord have mercy, min tub som stod uppe i badrumsskåpet såg sliten ut ska jag säga. Den är alltså så här i konsistensen. Ser ni, den kommer ut som ett balm. Alltså en tjockare konsistens. Och när jag nu börjar massera in den, ni ser här att den är ganska så här tjock i konsistensen liksom. Så när man då börjar massera in den med varma händer, och jag brukar gilla att ge lite friction först och sen brukar jag bara lägga ut det på huden, så ser ni här hur otroligt bra den börjar lösa upp smink. Jag har ju då full face, full bit, full täckande, jag har massa setting spray, jag har vattenfast både mascara och eyeliner. Jag bara masserar, och det känns som att jag är hårdhänt, det är jag inte, jag är bara snabb. Jag lägger emot, det är inget tryck direkt, det är inget gnuggande. Utan grejen är bara att du låter oljan göra sin grej, förstår ni? Jag masserar bara så att ni ser att det liksom löser upp allting. Jag har också väldigt mycket vax och sådär i brynen ju, vilket är super nice. Jag ska alldeles strax demonstrera det här fantastiska läppstiftet som jag har på mig. Men som sagt, den är ju otroligt trevlig, den tar verkligen bort allting, solskydd. Smink, vax, vattenfast, allting. Kolla nu på läppstiftet. Och det här läppstiftet är long wear, jag har haft det här på mig hela dagen. Kolla nu. Alltså, det bara löser upp helt enkelt. Vad jag sen gör är att vanligtvis går jag ut i vattnet nu, tar lite vatten bara på händerna och gör så här för att det liksom ska lösas upp. Men jag har ju min, oj nu är jag så kladdig om händerna. Jag har ju en sån här vattenspruta då, så jag kör bara. Inte jätteskönt att göra sådär ska jag säga. Men då löser också cleansingbalmet upp lite, så brukar jag massera lite till, bara liksom för att lösa upp allting. Och nu ser jag ut som en full on clown, hörni. I love that for us. Så nu går jag bara
och sköljer av det här med vatten. Det går också jättebra med en sån här liten pad, ni vet, typ en sån typ liten tyggrej, och ta bort det med. Men jag föredrar bara skölja av det med vattnet. Och där är magiskt sminket helt av, hörni. Och det gör ingenting, du vet, att det är någon liten småkluttiklutt, för vi ska ju också rengöra ansiktet. Alltså cleansing balmet för mig, i mitt fall, så använder jag det till att ta bort smink, lösa upp allting, solskydd, få bort allting från ansiktet. Och jag brukar säga, har jag fått bort 90% så är jag nöjd. För jag ska ju sen använda en actual rengöring för att rengöra ansiktet. Så den här är så himla trevlig, man känner sig verkligen, trots att man tvättar ansiktet 2 gånger i vatten på huden, så känner jag mig inte torr eller strav eller så efter den här. Utan den är ett extremt snäll och otroligt effektiv. Och sen så går jag in med samma rengöring som jag använder på morgonen. Det här är alltså Milky Silky Calming Cleansing Lotion. Och den har ju då den här lotioniga konsistensen. Vi har ju redan pratat om det här, men I can't stress this enough, att den här är också jätteeffektiv på att liksom rengöra huden ordentligt, få bort allting från huden. Så jag masserar bara in, tar lite vatten, sköljer av och sen är ansiktet rengjort. Och den här kombinationen av rengöring är en dröm till alla er som använder solskydd, vilket ni alla borde göra. Smink och så, som bara vill lösa upp allting och se till att huden är ordentligt rengjord på kvällen. Det är inget flötigt fett, så att du har inget problem om du är oljigare, men den är också rik nog att det inte är några problem om du är torr. Sen sköljer jag av den här och sen börjar vi smörja. Nu ska alltså ansiktet vara helt rengjort och I love it. Jag känner mig inte ett dugg torr eller stram eller på något vis liksom. Ja, sådär som man kan känna efter rengöringen. Otrolig rengöringskombination. Det gör jag varje kväll, eftersom jag alltid har solskydd på mig, så vill jag alltid lösa upp solskyddet. Sen finns det då, antingen kan jag gå in varannan kväll ungefär, så går jag in med en återfuktande toner som jag använder på morgonen. Men för sakens skull, och det är dags idag, så är det exfolieringsdag. Och det här har vi pratat om tidigare. En exfoliering är någonting som alla behöver mer eller mindre i sin hudvårdsrutin, för att ta bort döda hudceller så att saker kan sjunka ner, man minskar textur och så vidare. Och det här är en produkt från Indie Beauty som jag har använt egentligen sedan förra årets adventskalender, för vi fick den som en liten sneak peek där då. Och det är en jättetrevlig, väldigt väldigt mild exfolierande produkt. Och det här är deras Gentle Exfoliating Toner 3% PHA. Och det här är precis vad det liksom låter som. Det är en daglig exfoliering, kallar de det. Jag skulle säga att om du aldrig har exfolierat innan, så räcker det med några dagar i veckan. 2-3 dagar i veckan, det behöver inte vara mer än så. Men avgör själv, huden ska aldrig bli stram eller irriterad eller röd utav en exfoliering liksom. Den har också lite andra godheter i sig, som oat fibers, alltså havrefiber liksom, för att lugna huden också. Och vad man helt enkelt gör är att man öppnar den bara, tar ut lite i sin hand. Hur mycket, svårt att säga, jag som är klantig, jag häller ju hälften utan. För jag lägger då framförallt på kinderna här, där jag har som mest orenheter, alltså här nere vid hakan, på mina kinder, näsan och min panna. Jag undviker alla ställen som jag har lite känslighet på, runt mina läppar, precis runt mina ögon, där behöver i stort sett ingen exfoliera någonsin, för att det är så tunn hud där och den är så känslig. Jag drar också ner jättelite grann på halsen. Det ger ett sjukt skillnad i resultat, ska jag berätta för er, när det kommer till hudvård. Du kommer få mer lyster, huden kommer vara mer välmående, den kan plocka upp de andra hudvårdsingredienserna mycket mycket bättre. Och givetvis så får du bort allt gök som sitter lite djupare ner i porerna. Och det finns många ansiktsvatten, exfolierande ansiktsvatten så här, som kan vara ganska hårda på huden. Alltså det sticker, det gör ont, du blir röd, om du använder 2 dagar i rad så blir det alldeles för mycket. Du kan absolut övergöra det även med den här tonen, men jag skulle säga att det är mycket mycket svårare, för att det är väldigt väldigt härligt. Jag skulle säga att om du använder den ungefär varannan var tredje dag och inte får något superresultat, då hade jag använt lite oftare. Men låt det ta lite tid först, vänj in den, se hur din hud reagerar, och ta lite lite mer om det är så. Det viktigaste också när man använder exfolierande produkt, ska jag säga, är att ni lägger det på helt torr hud. Jag pratade på morgonrutinen om att det är bra att lägga produkter på blöt hud, för att det sjunker liksom in bättre då. Det blir som en liten makuluring som ner i huden. Men när det kommer till exfolierande produkter, försök att lägga det på helt torrt ansikte. Och låt också det här steget sjunka in lite grann innan du går in med nästa steg. Och vill man här då, när den här har sjunkit ner, så kan du absolut lägga det återfuktande ansiktsvattnet. Men om du lägger det nu direkt uppe på, då bara dilutar du det, vad heter det på svenska? Så du, ja men du liksom, gud vad heter det på svenska? Gud vilket svårt ord. Ja men du vet, det blir inte lika effektivt, för att du smäller in, och framförallt så blir det mer ojämnt i huden, för att du lägger på något annat som liksom,
så att det inte blir lika starkt helt enkelt. Så nu låter den vara lite grann. Du kan definitivt lägga superfooden direkt efteråt om du vill, men jag kommer hoppa direkt till serumet. Men jag låter det sjunka in lite grann först. Sen har jag två stycken steg till sista, liksom sista, vad man ska säga. Och här är det verkligen hur jag känner själv att huden är. För att min hud är inte alltid samma sak. Vissa dagar är jag jättetorr när jag går och lägger mig. Vissa dagar känner jag mig inte torr alls. Och beroende lite på vad mitt behov är, om det har varit en exfolieringsdag och så vidare, så ändrar jag mig lite. Men jag kunde inte välja, så jag tänkte att jag passar bara på att visa båda. Det här är Indie Beauties, också ifrån Calm-serien. Och den här är så bra. Det här är Recovery Calm Remedy Balm. Och jag har också Marshmallow Moisture Night Mask. Och jag skulle säga att skillnaden på de här två är, och jag kommer använda marshmallow masken idag för att jag tycker att den är super nice. Marshmallow masken är just en mask, men jag brukar använda den som nattkräm. Om jag vill ha en riktig fuktboost innan jag sminkar mig på morgonen, så gör jag min hudvårdsrutin, och innan solskyddet så lägger jag en ganska tjockt lager utav masken. Tar sedan bara, sveper bara, jag sköljer inte av överflödet, utan det som inte har sjunkit in efter typ en 45 minuter, en timme, det bara sveper jag bort och sen lägger jag solskydd som vanligt. Den här går alltså att använda till mycket mycket mer än bara som nattkräm, men jag gillar verkligen att använda den. Den stärker också hudbarriären, givetvis parfymfri, ger huden plump, återfuktar och den lugnar, vilket jag tycker är så härligt. Och jag ska använda marshmallowen, men jag måste lyfta balmet. Alltså jag älskar hela Calming-serien. Jag tycker typ att det är, förutom Superfood och SPF 30, så är det här typ den bästa, det här är den bästa serien, alltså en helhet, som Indie Beauty någonsin har släppt. Och det är stor chans att de här kommer vinna mina årsfavoriter på hudvård, för att de här är så bra. Precis som de andra så är de här barriärstärkande, återfuktad, men den här hjälper också mot rodnad, och den är för dry, very dry och sensitive. Men jag skulle också säga att det finns ett tillfälle för combination och oil, jag använder den också. Och jag ska visa bara lite grann på min hand, som ni märker är konsistens. Först så ser ni hur otroligt tjock den här är. Det kommer liksom ut som en liten korveluring. Och när man liksom börjar smeta ut den, så ser ni att den liksom smälter in i huden. Men den här är perfekt. Det här är verkligen en barriärstärkande grej, och den skyddar också barriären och håller också all den här fukten som vi precis har smörjt in ansiktet med i huden. Så vill ni ha en produkt som verkligen låser in allting och skydda, jag kan säga också att det här är, funkar alldeles utmärkt, du vet, att dra över ögonområdet och läppar också liksom, för att skydda där extra mycket. Helt ljuvlig, jag kunde inte prata om den. Men när jag ska göra en huvudvårdsrutin så tycker jag solskydd är viktigast på dagen. Och jag vill verkligen prata om hur mycket jag tycker om den här Marshmallow Moisture Night Mask. Det är också en av deras, alltså här ser ni hur den ser ut. Ni ser att den är ändå relativt liksom rinnig. Ni ser att den rinner ner för min hand. Den är bara, det är en av deras, alltså en av deras senare släpp. Kanske släppet innan, kanske släppet innan Calm-serien eller. Men den är bara så trevlig, för den har också en betydligt lättare konsistens än balmet till exempel. Men den är ändå rik. Och den luktar också, även om de är helt fragrance-fri, så luktar ingredienserna lite grann. Och den här luktar, ni vet, lite, vad heter det? Sådär havrigt, förstår ni vad jag menar? Luktar väldigt lite, vill jag säga, men det luktar så ljuvligt. Och jag brukar lägga på ett relativt tjockt lager. Om jag går och lägger mig direkt, jag tar alltid ut resten på händerna. Om jag går och lägger mig direkt, då tar jag lite lite mindre, så att jag inte bara kladdar av allting på kudden. Men om jag ska vara vaken en stund, då tar jag ett ganska tjockt lager, så det får chansen att sjunka in ordentligt. Och det är bara en så ljuvlig produkt. Och där, hörrni, så har ni egentligen min morgon- och kvällsrutin med stärkande, återfuktande, lystgivande produkter som funkar i stort sett för alla hudtyper, vare sig du är acne prone, torr, oljig. Jag tror ju att stärka huden och återfukta huden, det är verkligen min belief att det passar typ alla. Och tillsammans med Indie Beauty så är jag ju otroligt glad att få presentera det här. Jag älskar Indie Beauty, jag tycker att de är ett fantastiskt märke. Och med Maggan 20 så får ni som sagt 20% på alla singelprodukter på hela Indie Beautys hemsida. Jag både länkar Indie Beautys hemsida här nedanför, och givetvis, mina vänner, så står alla liksom regler för rabattkoden där nedanför. Och jag hoppas att ni har gillat att de här är lite mer varför jag gör stegen, lite mer liksom för att ni ska få en allmän bild utav hudvårdsrutinen morgon och kväll. Och som sagt, de är otroligt prisvärda, och framförallt, alltså förlåt, men hur fina är inte hela Indie Beautys Rebrand? Jag kan inte släppa det.
Alltså ja, de står allihopa i mitt badrumsskåp och de är så fina och de sticker ut och de är så hög kvalitet. Och om inte jag sa det innan, det är stor chans att jag inte gjorde det. Alla produkter är cruelty free, veganska, de är producerade i Sverige och de har ett otroligt fint hållbarhetstänk i hela företaget, vilket jag tycker är ljuvligt. Tack så jättemycket för att ni tittade på dagens video och tack igen Indie Beauty för att ni ville göra den här videon med mig. Och så hoppas jag att ni har gillat den. Glöm inte bort att lämna en kommentar nedanför. Så syns vi igen i min nästa video. Mua!